helt fantastiskt. Ja. Det är ett mycket fint fick, kan jag säga. Ja, visst är det det. Och det är oerhört gammalt. Oj då. Det är ett så kallat bonanskrin. Vet du hur gammalt det är? Ja, 1673. Ja, det stämmer precis. Det står i botten. Ja, just det. Ja, i alla fall så i såna här värdeskrin så förvarade man då det finaste man hade. Oj, det är, ja, det är från Västergötland och här kan ha legat en brudkrona eller något sånt. Nej, men oj. Det här skrinet ruvar också på en hemlighet. Nej, men gör det nu. Ni vet vad det kan vara? Nej, vad kan det vara? Ja, det finns ett lönnfack i botten. Nej, men oj. Jag ska se om jag kan försöka få upp det för att... Ja, vad kan det vara då? Det är svårt att hitta spö... Ja. Ja, nu ska vi se... Oj då. Här ligger någonting. Nej, men gör det. Här ligger någonting. Vad kan det vara? Det är våldsamt spännande. Ja, oj. Det är fantastiskt. Det kan jag ha legat där hur länge som helst. Ja, verkligen. Där, nu ska vi se. Vad fan är det här för någonting? Nej, men oj då. Driver du med mig? Nej. Ja, då vill du förstås veta värdet här. Nej, det vet jag redan. 399 kronor exklusiv expeditionsavgift. Diskret avsändare, det fick du, din jäkla kurbitfjolla.